Klinisk fysiologi, det är olika, innebär olika sätt att mäta funktioner i hela kroppen. För att gilla och jobba med fysiologi så ska man nog vara ganska social som person. Man får tycka att det är okej att bjuda på sig själv. Man måste också ha ett intresse för teknik och medicin. Anledningen till att jag valde att studera fysiologi på KI var att jag alltid varit väldigt intresserad av medicin, människokroppen. Och den utbildningen lät väldigt intressant när KI presenterade sina utbildningar på min gymnasieskola. Vad man kan förvänta sig av utbildningen som student, det är att få på ett tidigt stadium träffa patienter, träffa blivande arbetskollegor på de olika klinikerna. Det roligaste var väl när man fick omvandla teorin till praktiken. Då får man en mycket bättre helhetsbild av vad det egentligen går ut på. Ett bra exempel på det är att vi först läser teorin bakom en metod för att sen gå ut på praktik och utföra den. Vi har också valbara kurser inom programmet som ger möjlighet att åka ut under några veckor i något utvecklingsland, i Afrika, i Asien. När jag studerade så kunde man få åka till Portugal och studera ganska många delar av terminen. Göra sin praktik där bland annat, vilket många av mina klasskamrater utnyttjade och de tyckte det var jätteroligt. Idag är det ett väldigt stort behov av biomedicinska analytiker. Och inom inriktning fysiologi så är efterfrågan kanske extra stor. Det är ett väldigt omväxlande yrke där man kan utvecklas oerhört.